Hudiksvallsskolan är en väldigt dynamisk skola. Och det är den dynamiken som är jättepositiv. Och när man riktar den dynamiken åt rätt håll, då blir det en riktigt bra resultat. Ja, det är bra. Lärarna ger oss vad vi behöver för framtiden. Och man vill göra så bästa för dem ju. Och jag tycker det här är en bra skola. Alltså, vi lever ju ett demokratiskt samhälle och det är viktigt att eleverna får uppleva det på riktigt, så att säga, i den, så långt det går, att träna. Inte bara prata om demokrati utan också sätta den i verket. Alla har gått här i 8 år. Vi är som en familj typ. Ingen är mobbad, ingenting. Vi är alla vänner. Det är faktiskt trevligt. Vi respekterar lärarna. Mycket trevligt nu att vi har fått kafeterian. Och ja, det är jätteroligt faktiskt. Spela pingis ibland. Ibland är man ute och så. Det är jättetrevligt faktiskt. Och att lyssna på lärarna och göra allt man kan, det är respekt, tycker jag. Ja, det är bra stämning här på Hammarstadsskolan. Vi pedagoger mår bra, eleverna mår bra. Det är väl det. Vi har barn som har gått här i skolan. Bland dem har vi politiker, piloter, poliser, lärare. Här har eleverna möjlighet att utvecklas och bli det de verkligen vill bli. Först och främst vill jag spela fotboll, annars vill jag bli advokat. Jag funderar på att bli en doktor eller advokat. Jag tänkte bli fotbollsspelare, men kanske sjuksköterska också. Och det hållet vill vi rikta här mot Stalls dynamik. Om man studerar och jobbar hårt och får en bra betyg, så det är klart man kan.